Sommarvärmen lyser med sin frånvaro här utanför Frölunda Borg. Det ser soligt och gött ut, men det är inte direkt någon högsommarvärme, Jakob. Nej, det blåser rätt kallt faktiskt. Ja, det är så på västkusten. Välkommen hit. Tack. Du, om du ska beskriva dig själv, vem är du egentligen? 19 år, en glad, öppen kille. Gillar att hitta på saker hela tiden, kan inte sitta still riktigt. Nej, okej. Okay. Och du kommer ju från Dalarna, från Mora. Ska du berätta, hur började allting egentligen med hockeyn? Oj, ja, jag började väl som alla andra på hockeyskolan när jag var 5. Jag vet inte riktigt hur jag kom dit, men där var jag tyckte det var kul från början och har fortsatt sedan dess. Liksom, alla mina kompisar spelar hockey och ja, bara kändes rätt från början. Mm. För det är rätt stort med hockey i Mora. Ja, det är väl helt okej. Okay. Det är väl en av de större sporterna och det finns inte så mycket mer där. De är väl enda klubben som är riktigt bra i Sverige. Ja. Har man något val om man ska hålla på med sport och kommer från Mora? Har man något val? Är det hockey som gäller? Ja. Är det längdskidåkning då? Ja, det är väl längdskidor eller hockey och kanske några spelar fotboll, men det är väl inget större. Har du provat på längdskidor också? Ja, min farsa åkte längdskidor när han var. Så jag började ju när jag var liten åka lite längdskidor. Men kände ganska snabbt att det var inte min grej. Du har inte tänkt att ge dig på Vasaloppet? Nej, aldrig. Inte frivilligt i alla fall. Det räcker att stå och titta på målgången. Ja, det räcker bra. Ja. Du, hur kommer det sig sen då att det blev Modo och inte Mora? Ja, jag kände det tidigt när jag var ung att jag ville, när det var dags för hockey, att jag ville någon annanstans och pröva vingarna, både hockeyn och testa på att bo själv och någon ny stad och sådär. Modo kändes bra från första början, fick ett bra intryck av dem och det kändes bra. Mm. Och då flyttade du dit upp, hur gammal var du då? Ja, måste ha varit 16 då. Ja, hur var det då att flytta så långt hemifrån när man är 16 bast? Ja, det var en ganska stor omställning såklart, men kom in i det ganska snabbt. Bodde nära en massa kompisar som jag fick där, så hjälptes åt och laga mat och hängde med dem hela tiden. Så det var ganska lätt ändå, kände att det gick bra. Var det hockeygymnasium där också då? Eller? Ja, exakt. Det är därför jag flyttade dit och gå hockeygymnasiet där. Så bodde med massa tillsammans med några andra killar också som i samma trappuppgång. Så. Ja. Hängde rätt mycket där. Och nu gör du en långflytt igen då, från Norrland till västkusten. Hur är det att komma till Göteborg? Nej, det är bra. Det är en jättefin stad och än så länge så trivs det jättebra. Så det känns hur bra som helst. Vad var det som lockade med Frölunda då? Såklart en jättebra klubb. Attraktiv, bra på att utveckla talanger. Tränar väldigt hårt, både på isen och utanför. Det kommer passa mig väldigt bra. Mm. Tror helt enkelt att det här jag kan utvecklas bäst. Mm. Du vill träna hårt? Ja. Då har du kommit till rätt ställe? Ja, det har jag känt på. hur känns det med fysträningen? Det känns bra. Det var ju lite tufft i början kanske. Det var ju upp några snäpp från det man är van med. Men kom igång i det nu, det känns som det börjar ta sig. Man blir bättre, väger lite mer. Det känns bra. Mm. Och du har ju som sagt Roger Rönnberg här som tränare som faktiskt är känd för att vilja jobba med unga spelare och lyckas ganska bra med att utveckla unga spelare. Hur mycket vägde det in i valet? Nej, det är klart jag har hört mycket bra om han sen innan. Jag fick bra intryck också när jag pratade med han och Sjöström. Sen även Per Johansson på backsidan, han var ju Mora där ett tag. Så jag har hört mycket bra om han också, så det spelar en stor roll. Mm. Hur bra koll har du på Frölunda som klubb då? Ganska bra tycker jag. Man har ju följt dem sedan man var liten. De har alltid varit stora, alltid varit bra och varit med uppe i kampen om guldet varje år känns det som. Så helt okej koll har jag väl. Mm. Hur många SM-guld? Nej, det vet jag. Det är ingen koll. 4. Jaså? Ska bli 5 i år har jag hört. Mm. Ryktas om. Ja, jag har också hört det. Ja. Du blir ju utlånad till Björklöven nu då redan i augusti. Hur känns det? Ja, det är det som är tanken. Så det känns jättebra. Fått en bra intryck där av både tränarna och klubben som helhet. Tror det kan vara bra för mig att få ett år till i Allsvenskan och få spela mycket och utvecklas där och sen ta mer kliv nästa år. Mm. Det blir lite hattigt då, du kommer hit ner då några månader och så ska du upp till Norrland igen. Ja,
jag vet inte. Så hattigt är det väl inte, det tycker jag känns bra. Bra upplägg, jag har varit här nere och kört hela sommaren. Så det känns bra. Mm. Kan Umeå en del också sen innan, har varit en del, så det känns, har inga problem med det. Det är lite som att komma hem igen då. Ja, nästan så. Du, har du snackat någonting annars då om möjligheterna? Jag menar, om du nu gör braksuccé i Björklöven här och är Allsvenskans bästa back. Finns det några möjligheter att vi plockar tillbaka det under säsongen? Eller hur har ni snackat kring upplägget? Jag har inte snackat så mycket, men skulle det bli några skador eller något, några som åker bort på JVM sen kanske, så saknas det, så kommer jag tillbaka och fyller upp liksom. Så, men går det bra? Jag vet faktiskt inte riktigt. Men planen är, som det ligger nu, så ska du spela i Björklöven hela säsongen? Mm, det är det som är tanken. Och så var med och bidra till guldet 18-19 då här. Ja, här nere. Får försöka med det. Ja. Som sagt, nu är du här över sommaren då och tränar. Vad säger du om klubben och organisationen så här långt? Nej, det känns jättebra. Proffsigt på alla positioner. Från kontoret ner till materialen och tränarna. Det känns hur bra som helst. Mm. Verkligen en proffsig klubb och känns som jag kommer rätt. Vad ser du för skillnaden mellan Modo och Frölunda, förutom då att det är några snäpp upp när det gäller fysträningen? Nej, men det är lite bättre overall liksom på allt möjligt, tycker jag. Svårt att sätta någon punkt som är lite bättre, men det är lite bättre överhuvudtaget liksom. Mm. Du draftades ju av Dallas förra säsongen, precis som din nya lagkamrat här i Frölunda, John Nyberg. Mm. Vem når NHL först? Ja, men han. Ja. Han har ju nyss signat NHL-kontrakt, så just nu ser det ut som han, men hoppas att jag kommer dit snart också. Ja, du får köra ett sånt riktigt stenhårt race här i höst, så vet man aldrig. Men hur går tankarna kring NHL för dig annars? Nej, det är klart det är drömmen och allt vårt. Känns som man kom i några bit på vägen nu med draften och allt sånt. Men jag har inget bråttom. Jag tar min tid och när det känns bra så, och de vill öva mig kanske, så får vi ta det då. Men som det ser ut nu så har jag inget bråttom alls. Jag trivs bra här i Sverige, så inga planer på det. Ta allting i rätt ordning? Ja, exakt. För det är ju roligt att åka över till NHL med ett SM-guld i bagaget. Ja, jo. Ja. Jag måste ju vinna det först. Ja. Du, vad har du annars för mål med säsongen? Få spela mycket i Björklöven. Ta en stor roll där och göra det bra. Göra några pinnar kanske. Producera lite. Hoppa att komma hit och göra några matcher också. Testa på SHL lite. Och, ja, men framförallt gör det bra i Björklöven. Mm. Som sagt, du är signad av Dallas, men om vi bortser från det, vilket favoritlag har du annars i NHL? Jag har faktiskt gillat Dallas väldigt länge. Det var min favoritklubb. Ja, jag läste det någonstans i någon gammal artikel. Ja, hur kommer det sig? Nej, jag vet faktiskt inte. För de flesta kanske säger New York eller Detroit eller LA Kings eller någonting sånt. Men... ja, jag vet faktiskt inte, men det har varit så. Sen har ju John Klingberg varit där nu i några år och gillar han verkligen som hockeyspelare, så jag har följt dem länge. Så det var väldigt kul att de tog mig. Vem hade du som idol när du var liten? När man var som allra minst var det väl Forsberg och Peter Forsberg. Sen nu på äldre dagar har det varit Erik Karlsson och John Klingberg och de där backarna. Mm. Vem ser du som världens bästa hockeyspelare idag? Erik Karlsson. Det är så? Utan tvekan. Mm. Han är absolut bäst, tror jag. Tycker jag i alla fall. Hjälper laget, så han är ju störst där. Och, ja, nej, jag tycker han är grym. Mm. Du, när du inte är här på campus, vad spenderar du din tid? Vad gör du med dina dagar? Ja, det har inte blivit så mycket nu. Man är mest här och sen hem och käka. Hänger lite med dem i trapphuset som jag bor med, Max och Viktor Olofsson och bröderna Westerholm. Vi bor i samma lägenhetshus och hänger lite med dem, men tar det mest lugnt hemma. Det blir inte så mycket tid över. Nej. Om du hade massa tid över, om du inte höll på med hockey hela tiden, 7 dagar i veckan, 24 timmar om dygnet, vad skulle du vilja göra då? Oj, alltså, jag vet inte riktigt. Det har mest varit hockey hela tiden.
Jag vet inte. Jag gör inte så mycket. Jag har inte så andra, några andra hobbies riktigt, men tar det bara lugnt och hänger med kompisar liksom. Det känns som att alla hockeyspelare lirar golf annars, men det har jag har inte kommit in på den. Jag är sugen på att börja faktiskt. Ja. Jag har aldrig tagit tummen ur och börjat, men då kanske jag börjar med det. Ja. Men gud förbjuder, säg att du skulle åka på världens skada som gör att du inte kan lira hockey någon mer. Du måste lägga ner hela karriären. Vad skulle du vilja syssla med då? Jag har inte tänkt så mycket, men jag vet inte, jag gick i ekonomiprogrammet på gymnasiet, så någonting där kanske, plugga vidare där och bli någonting, jag vet inte. All right, sist men inte minst då, det är april 2018, fullsatt Scandinavium, SM-final 7. Vilka möter vi och vad händer? Vi möter Skellefteå, står 3-3, 5 minuter kvar. Nej, 5, det var mycket. En halv minut kvar. Ja, ja. Tar upp pucken, gör 3 killar, kommer in mot backen. Gör han också, hänger upp den i första X. Det är så sjukt klockrent. Enkelt med hockey. Ja, ja. Behövs inget mer. Då hoppas vi på det. Mm. Tack så mycket, ha en skön sommar. Tack så mycket.